Det är lördag vid lunchtid, klockan 11:30. Jag hoppade precis av tåget i Sundsvall och nu ska äventyret börja alltså. Jag ska börja med lite gnäll. Energin är långt ifrån på topp. Efter att jag hade preppat allt jag behövde preppa igår vid typ 12:30 kanske, tänkte jag, men jag river av lite redigerande här och redigerar klart det som jag kan och så lägger jag upp det. Köpte en tågbiljett klockan 6:15, avgick från Solna centrum, perfekt. När det var typ en halvtimme kvar tills jag var tvungen att gå hemifrån så var jag klar med videoredigerandet. Och jag har inte sovit någonting i natt, alltså jag dygnade. Så att jag sov typ kanske en timme på tåget. Ja, det var en sak att klaga på. Dåligt med sömn, inte supertaggad just nu, men det läser sig nog. Jag känner redan att nu när jag promenerar så är jag på väg ut ur det. Andra grejen att vara lite missnöjd över, det är att jag gick en promenad förra söndagen tror jag det var. Alltså 6 dagar sedan. Det är hur man beroende på hur man räknar. Och då fick jag skavsår av de här nya skorna som jag har på mig. Och sen dess har jag haft på mig tofflor för att liksom vara så snäll som jag bara kan mot mina fötter. Men de här skavsåren som jag fick för en vecka sedan, de har inte läkt än riktigt. Jag började alltså min vandring med skavsår som, alltså jag har gått typ 500 meter, en kilometer kanske, från tågstationen. Så att, ja, brist på sömn och skavsår, det är det jag klagar på. Men vi ska väl försöka hitta någonting positivt. Semestern har startat. Det har kommit en bra bit. Klockan är inte ens 12 på semesterns första dag. Jag tror att det är typ 200-250 kilometer till dit jag ska börja. Och planen är då att lyfta dit. Så att förhoppningsvis kommer jag till Örnsköldsvik om några timmar. Se till att få i mig någonting att äta. Och sen sätter jag igång med min vandring. Och jag blir redan på mycket bättre humör. Jag tänker på hur bra det går för mig just nu. Jag tänker lite mindre på att jag inte har sovit. Och lite mindre på att jag har skavsår. Utan att jag ens har börjat. Ja, men nu är jag mitt i Sverige, i Sundsvall. Alltså jag glömde nästan kommentera på det. Jag rakade mig i morse för första gången på jättelänge. Tanken var att jag skulle spara lite vikt. Men jag har ganska tunt skägg så det var nog inte många gram jag sparade där. Men det känns jättekonstigt. Alltså man blir liksom så... Man blir så känslig när man inte har... Man har ju typ inte rört den här huden på hur många år tror jag som helst. Andra grejen jag tänkte kommentera lite lätt är att men nu ska jag lyfta. Jag ska lyfta längs en motorväg. Då är det viktigt att hitta en bra plats att stå på. Helst vill man hitta en påfart som är tillräckligt bred så att man kan stanna. Ett ställe där man inte har så hög fart för påfarten. Så att det är liksom inte... Så att de kan se mig, tänka, stanna. Inte se mig, tänka, fan är det trafiksäkert att stanna här verkligen? Nu har det gått så långt, nu kör jag. Så att jag har kollat på kartan lite grann. Och det ser ut som att jag har hittat en plats där det är typ en stor rondell. Och så är det en lång påfart, förhoppningsvis bred. Oj. Jag får nästan rysningar. Alltså, den här påfarten, det kan fan inte bli så mycket bättre. Det är liksom, kolla på det här. Man kommer ur rondellen i låg fart. Sen är det 2 filer och lite vägrem på det. De ser mig med god tid i rondellen. Det här är perfekt. Alltså det här är typ för bra för att vara sant. Oj, helt otroligt. Det var som jag misstänkte ett kanonställe att lyfta på. Det tog typ 11-12 minuter så fick jag lift.
Det var ju bra. Jättebra för moralen. Det är bra omen att första liften tog typ 11 minuter att få. Dåliga nyheten, det var att de skulle bara till Birsta och käka lunch. Så jag fick bara åka med i 4,5 kilometer. Det var ju synd, för då tappade jag ju mitt kanonställe att lyfta på. Men. Jag får se det från den ljusa sidan. Det är ett gott omen. Ja. De var inte så pratsamma heller. Det var 2 indiska herrar skulle jag gissa på. Jättetrevligt av dem att plocka upp mig. Nu har jag 2 alternativ här. Antingen så går jag upp här. Där är påfarten. Men då har folk redan börjat accelerera. Och det kan vara lite läskigt att stanna. På något sätt så kan man ju hoppas att de som kommer liksom på E4 redan ska se mig och vilja stanna. Men det är ju inte alls säkert att de kommer göra det bara för det. Andra alternativet, det är att stå liksom där när man precis svänger av för att börja köra på. Och det är ju ändå hyfsat mycket bilar som kör på E4 här som ska norrut, så att jag testar det, men det känns sämre och sämre att jag gav upp mitt andra läge, för det var ett guldläge. Ja, vi får väl se. Man vill inte att det ska vara för mycket bilar heller, för att då kan det vara lite läskigt att stanna. Så, den här gången fick jag stå i cirka 22 minuter innan jag fick lift. Jag fick åka typ 40 kilometer istället för 4, så det var ju bra. Och nu har jag ungefär 80 kilometer kvar. Jag går tillbaks en liten bit för att jag såg en sån busshållplatsficka på andra sidan vägen som... Alltså det viktiga när man lyfter, det är att se trevlig ut. Att stå någonstans där det är möjligt att plocka upp en utan att det är farligt. Alltså de kan stanna och sen så ska de gärna se det en bit bort så att de hinner tänka efter lite. Jag inbillar mig att man har liksom någon sorts liten sån här tankekurva, typ så här: okej, där står det en liftare. Undrar om han skulle vilja åka med mig. Skulle det vara trevligt, tro? Här bakom mig ser ni en Fjällräven Outlet utanför Örnsköldsvik. Det tog mig 3 lifter att komma hit. Jag väntade mellan 11 och 25 minuter på varje lift. Klockan är nu 3:10. Den här vandringen börjar egentligen i Örnsköldsvik. Inte här där jag är, men om jag går rakt ditåt i 2,5 kilometer, då kommer jag genskjuta vandringen som kommer från Örnsköldsvik på typ kilometer 4. Så att allt som allt kommer jag ha gått den här längden, men jag kommer inte ha gått den absolut sista. Det är den som de säger ska vara den tråkigaste delen. Min plan var ju att typ käka i Örnsköldsvik som liksom en start. Men det kommer jag inte kunna göra nu, för nu är jag ute någon annanstans på typ ett industriområde här. Den sista personen som plockade upp mig var en 20-åring från Tyskland som bodde i sin högst primitiva campingvan. Gången innan det så var det någon snubbe som älskade 3D-printing. Och gången innan det så var det några indier som inte sa någonting. Så att jag har inte haft liksom tråkigt en enda sekund hittills. Men nu ska vi se, 2,5 kilometer tills vandringen startar alltså. Jag måste få bjuda på en till reflektion alltså. Nu är klockan 3:15. Jag kom fram vid typ 11:30. Det betyder 3 timmar och 45 minuter. Att ha buss... Jag kom ju inte riktigt till Örnsköldsvik, men typ 3 kilometer ifrån. Och det här tycker jag är lika god start om något. Och hon sagt, jag hade ju typ tänkt gå och käka någonting där innan jag började. Men på det här sättet så blir jag av med min mat i ryggsäcken snabbare. Vilket är positivt. Så att jag måste då hålla mig till de här kilometrarna god dag. Så jag vet inte om det finns någon sorts markering på leden för kilometrar. Eller om jag helt enkelt ska kolla vad klockan säger. Hur långt den tycker jag att jag har gått.
Men i alla fall, det var inte det jag skulle prata om. Jag skulle prata om att lifta i Sverige anno 2025. Från Sundsvall till Örnsköldsvik ish. Alltså det här ish är ju alltså det här är ju lika bra. Jag hade ju kunnat gå till Örnsköldsvik på en halvtimme. Men i vilket fall som helst, jag kom hit. Det tog mig ungefär 3,5 timme. Knappt får man väl säga, eftersom jag strosade runt lite grann inne på Naturkompaniet och Fjällräven. Och där fick jag ju även med mig en karta. Det hade jag inte fått om jag hade tagit bussen, för de var slut på de ställen där jag kunde beställa dem. Så det tog mig alltså lika lång tid som det skulle ha tagit att åka buss. Det var gratis. Jag fick samtala med 2 trevliga människor och sitta tyst i bilen med 2 andra trevliga människor. Och jag kom fram på samma tid, eller till och med snabbare, för den här bussen som tog 3,5 timme. Det är inte säkert att den gick exakt när jag stod på stationen. Jag hade kanske varit tvungen att vänta några timmar på den. Så att mitt lyftande tog mig till mitt mål snabbare än vad jag hade tagit mig kommunalt. Eller med tåg eller någonting annat. Lyfta alltså tjejer och killar, det måste ni börja göra. Det är ju asnice. Då börjar vi. Höga kustenleden. Här är jag. Jag ska ditåt. Jag har en karta här. Full koll på allt. Och klockan är 3:15. Får se hur lång dagens etapp blir. Jag sov ju som sagt, sa jag det förresten. Jag stannade uppe hela natten och redigerade film som jag tänkte lägga upp. Men sen när de skulle läggas upp så var man ju tvungen att exportera och bla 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 bla. Så de hann inte exporteras. Jag hann inte lägga upp dem fast att jag var uppe hela natten och klippte. Men de får komma upp sen. Och nu har jag, kolla här, jag älskar att gå med solen i ansiktet. Och det var det jag hade tänkt. Norr till söder, sol i ansiktet. De har såna här kilometermarkeringar här, det är ju tur. Och jag gick ju på 3,5 typ. Men då hade jag ju gått 2,5, så jag tycker att det räknas. Jag har i alla fall gått betydligt mer än 7 kilometer idag. Jag har gått, ska vi se vad klockan säger. Jag har gått 10 kilometer idag, så att jag tycker att det räknas som att jag är på kilometer 7. Fast jag är rent tekniskt så att det egentligen inte är det. Och ja, de säger ju att slutet, eller norra delen, är den tråkiga delen. Och alltså jag har ju bara gått 7 kilometer på leden. Så att man får ju inte vänta sig allt för mycket, men jag tycker det är jättefint. En liten sjö här bakom där man hade kunnat bada. Och en fin liten stig och väldigt lugnt och lummigt. Hittills nöjd. Speciellt med min lyftning. Men vatten hade jag velat hitta. Ja, alltså det är ju svårt att fånga en lutning på bild. Men det går ganska brant uppåt här. Oj, jag måste justera min stav. Vad som fan. Så. Nu så. Perfekt. Nu. Jo, vad skulle jag säga? Vad höll jag på att säga? Det är svårt att visa med kameran att det går ganska brant upp, för när underlaget liksom ser så snällt ut. Men ni kanske ser att det droppar svett ifrån mitt ansikte. Och det kan man ju hoppas på en indikation, inte bara på att jag inte är i mitt livsform, utan även på att det är ganska brant. Fy fan. Oj. Här kommer jag alltså fram till ett sånt här speciellt vindskydd som man har läst om. Med så här fina mönster här i marken och liksom lite special så här. Jag vet inte om det syns att jag viftar med kameran så mycket. Oj, så gulligt. Jag såg 10 kilometer.
Fick jag någonting att käka efter 10 kilometer? Eller vi ska se här vad listan säger. Nej. 15 kilometer för att få chili con carne. 20 kilometer för att få go, svamprisotto och ölkorv. 25 för godis. Så minst 5 till då. Vi ser om vi lyssnar på vad jag har gått i steg. Så där bara för att 11 har jag gått. 4 kilometer till så får jag chili con carne. Men här hade man ju kunnat sova. Men då blir det ju ingen mat för mig. Och det står någonting. Arknat, massa sponsorer. Skithäftigt vindskydd. Det ska finnas flera sådana och det var ju därför som jag tog med mig den här liggunderlaget för som kostar 1 kilo att ta med sig. Så att då går vi vidare. Men ni får se här i bakgrunden. Det ska finnas flera sådana. Någon eller några nätter tänkte jag sova i något sånt där gulligt vindskydd. Ska vi se, är jag på leden nu eller? Leden, det här ser ut som perfekt. Och här ser ni då nyttan med att ha med sig en stav. Och egentligen så skulle jag ha riggat staven där då. Och gått in. Och liksom, så hade jag haft någon nytta av den funktionen också. Men det får bli nästa gång. Jag inte tänkte på det. Jag har ju ändå staven här i handen. Med risk för att låta som en liten gnällspik. Men att gå på någon jävla 50 eller 70 väg är ju inte supermysigt alltså. Fin utsikt dock. Men och nu kanske man ska ta med ett gnälleri med en nypa salt. För alla har ju sagt att de sista 3 milen, de är knappt värda eller de är minst trevliga och så vidare och så vidare. Och det är ju de jag börjar med. Så att jag vet inte, ska man säga att man får skylla sig själv eller är det bara att acceptera att det är så här. Men på kartan ser det ut som att det är ungefär 5-6 kilometer som jag måste gå på den här landsvägen. Och ja, man får väl göra det bästa av situationen. Det är väl bara att gilla läget. Minnas tillbaks på något trevligt. Tänka ihop något trevligt scenario. Jag vet inte vad man gör när man går på en landsväg längre. Så länge sedan. Men i alla fall, det här känns liksom ganska... Alltså det här känns ju väldigt mycket Sverige. Det här är ju en av de finare grejerna med Sverige. Det är ju en fantastiskt fin landsväg i alla fall. Det får man ge den. Om det nu är landsvägar man gillar då. Jag börjar mer och mer förstå de som säger att slutet, eller i mitt fall början, bara är transportsträcka och typ inte värd att gå. Alltså det här är, ja men det är väl fint med lite skog och sådär. Men det är liksom en avverkningsväg typ. Alltså när jag var liten, de som bodde utanför byn, det var typ så här vägen till dem var. Oj, man gör det ju lite för utmaningen också liksom. Och jag trodde att det skulle vara 144 men det verkar som att det är 125. Så man får väl inte hänga läpp för att 30 av dem är tråkiga då. Men om jag någon gång skulle gå den här igen så tror jag nog att jag skulle strunta i den här biten alltså, om jag ska vara ärlig. Här var det fint och väldigt, väldigt stilla. Det är någon sorts vattendrag här på sidan. Det är en massa fina rötter här på stigen. En trevlig kille här. Träffade lite folk där borta, men det verkar liksom inte vara någon som går leden, utan de parkerar och sen så går de in ett par 100 meter och så slår de läger där. Det är med att de är ute och typ tältar lite. Ja, nu är jag inne på den 3:e etappen och här kommer någon. Här på det. Hej! Nu har jag precis börjat den 3:e etappen och det är inte så långa etapper. Jag tror att den första var 4,7 och den gick jag inte riktigt hela. Sen var den som var 11,4 och den här tror jag är 12 någonting.
Enligt min klocka har jag gått typ 21 kilometer. Och alltså det känns ju i benen, det ska jag inte sticka under stolen med. Jag sov ju så jävla lite i natt, det påverkar väl också. Men jag kommer gå ungefär 3-4 kilometer in i den här etappen. För där ska det finnas en bäck där man kan ta vatten. Det ska finnas en liten stuga med 4 bäddar. Och om de är upptagna så sover jag bara i min hängmatta. Eller om de inte är så trevliga, då sover jag ändå i min hängmatta. Mysigt att sova i hängmatta alltså. Men det viktiga är att jag vill komma till vattnet. Nu har jag bara typ en halv liter vatten kvar. Lite torr i munnen. Lite huvudvärk. Och det är mysigt att kunna dels laga mat nu på kvällen. Göra mat imorgon. Äta någonting imorgon. Och jag kommer ha gått 20-25. Så enligt min tidslinje för mat så har jag både chili con carne och en liten pasta att käka. Och vid 25 får jag godis. Det var något mer också. Saften har jag redan druckit upp. Men det var någonting mer. Jag får kolla listan sen. Alltså det är grymt svårt att visa stigning på kamera. Men det här är brant uppför. I sån här terräng. Vilket är mysigt. Men väldigt ansträngande för fötterna. Jag är ganska trött i fötterna redan alltså. Jag hade ju skavsår redan när jag började. De har inte försvunnit. Man går liksom på såna här. Man går på såna här klippor som är skavda för att det har gått så mycket folk där. Så det är lite spännande, lite svårt men ändå väldigt behagligt att gå på dem. Och nu är jag inne på mina sista 2-3 deciliter vatten. Jag har 2-3 kilometer kvar till det. Antar att det ska finnas vatten, eller det stod att det skulle finnas vatten i alla fall. Och finns det inte vatten där så blir det väldigt jobbigt. Men ja, ibland är livet jobbigt liksom. Så kan det vara. Ja, där borta ser man lite hav också, eller vatten i alla fall. Insjö kanske, jag vet inte fan. Höga kusten, i ett nötskal, får väl säga. Det rinner en liten bäck här uppe. Och jag lämnade väskan och så gick jag upp och fyllde på vatten. Jättefin bäck. Jag glömde att ta med mig kameran. Jag tänker inte gå upp där igen för jag är jättetrött i fötterna. Tröttare än vad jag nog är redo att erkänna. Vattnet är brunt men det gör nog inget. Jag ska se hur det smakar. Jättegott. Smakar ingenting. Lite mossa möjligen men det får man ta. Jag har i alla fall vatten nu. Så nu är jag inte ett dugg orolig för att kunna fixa chili con carne. Fixa en liten risotto. Fixa mat imorgon. Hemma när man har gjort något ansträngande. Då kommer man hem efteråt. Man äter ordentligt. Man fyller på med protein, med kolhydrater, med fett. Man kanske käkar lite godis. Blandar en milkshake. Går och gräver i kylen efter lite charkisar. Lite energidryck. Sen tar man det lugnt dagen efter. Jag ska ju följa min lilla lista. Undrar om det här vattnet är... Undrar om det här vattnet är bättre. Kanske var det här som var utmärkt på kartan. Jag har ju vatten, det är inget fel på det.